Ja, Hampus Finndell, 4-0, den största förlusten jag åkt på här på Tele2 Arena någonsin. Vad säger du efter den? Rätt tom just nu. Svårt att analysera. Vi kommer inte alls upp i nivå idag och förlorar med 4-0. Vad är det du inte tycker funkar? Nej, men vi åker på ett mål i baken direkt i matchen och sen så blir det uppförsbacke och ligger under med 3-0 i halvtid och då blir det svårt att vända. Sen så finns det tendenser som är okej, men det är inte alls tillräckligt bra idag. Vad är det som gör att det kan bli så? Ni kommer ju från en väldigt bra insats mot Malmö och så 3-0 i paus på hemmaplan. Jag vet inte, det är svårt att säga just nu efter slutsignalen. Det är hem och analysera och komma ut starkare på torsdag när vi ska spela Europa. Ni stod länge här i ring efteråt på planen. Vad sa ni till varandra? Nej, att det inte är tillräckligt bra för att vara Djurgården och vi måste upp på hästen och vara bättre i nästa match. Du åkte på en ganska tuff armbåge av Per Frick. De var inne på i Discovery Studio att det borde ha varit rött. Vad säger du om den? Jag har inte sett den, men det känns som att den kändes så. Lyckligtvis så kunde jag spela vidare, men den känns väldigt ful och vi har genomgångar av domarna att vi ska beskydda det när det kommer till huvudskador och att de inte kan se den, det är för mig en gåta, men så är det och det är bara att ta nya tag. Det var rätt tufft där ute, det smällde rätt mycket. Hur upplevde du det? Nej, men det är två bra lag som ska mötas och ett toppmöte och det smäller och det smällde när vi mötte Malmö också, så att det hör till och det är ge och ta. Det busvisslades både i paus och lite här nu efteråt. Vad säger man till fansen efter en sån här insats? Nej, man skäms. Det är inte tillräckligt bra för att vara Djurgården och det är med all rätt, så att vi får hem och studsa tillbaka nu och komma upp på hästen igen.